ordentligt fel av dem. Det där är inte fel från Christian Svensson. Men jag sa, det är 30 minuter kvar. Så att... Men fortsätt, springer och biter. Skjutet nummer 27 och då skjuter Christian Svensson. Det är ett oerhört klipp. Han tog på foten där, för nu kommer Christian Svensson och han gör mål. Nisch. Svensson, genombrott och mål. Svensson. Svensson gör mål. Skövde går upp i ledningen, för här kommer en passning fram. Och där kommer Christian Svensson. Gåsut bara att tänka på det. Titta, Christian Svensson. 11, 11. Nästan som man kommer komma ihåg det. Svensson!